Det har varit hårt den här veckan och vi kämpar mer än någonsin. Visst, ja, det gör vi. Den här veckan har varit tuff. Ja. Många är förvånade över att tv-snickaren Willy Björkman håller sig kvar i Let's Dance. Att han i förra veckan dessutom slog ut storfavoriten Stefan Sauk väckte många upprörda känslor. Det är inte vi som röstar. Vi kan inte göra någonting, eller hur? Vi är med som alla andra. Vi gör vårt bästa. Alla andra gör så bra de kan. Och sen hur folk röstar och hur den biten, det kan inte vi kan inte göra någonting åt det. En av dem som riktat skarp kritik mot Willys danskunskaper är domaren Tony Irving. Nej, men alltså, man får ju ta honom för vad han är. Liksom. Jag har ingenting emot Tony. Jag tycker nästan det blir lite pajigt sådär. Alltså, tänk en jury som sitter och ska försöka få bort något. Det känns ju inte så objektivt direkt. Vad tänker du om hans kritik då? Tycker du att den är befogad? Nej, det kan man väl inte säga. Jag tror inte någon annan tycker det heller. Jag tror han har skjutit sig själv i foten. Willy tror att Tonys hårda ord är en av anledningarna till att han håller sig kvar i tävlingen. På internet har det till och med dragits igång Rädda Willy-kampanjer. Han hatar ju oss som pesten och det talar han om klart och tydligt också. Vilket gör att jag tror att den här Rädda Willy-grejen, det är en motreaktion skulle jag tro. Och sen tror jag att de vill rädda dig. Ja, det vill de ju självklart. Mm. Så att vi är oerhört tacksamma. Och så att visst, tack Tony. Har du sett filmen Rädda Willy? Nej, jag har ju inte det. Alltså, jag går väldigt lite på bio om man säger så. Vet du vad filmen handlar om? En val tror jag. Aj. En späckhuggare har jag hört. Jag förstår ju likheten. Men inte nu längre. Jag bara antar formen av en sill. Ja.